Hallå! Det är fan jag igen. Ja. Igår va? Så spelade jag sån här kinaschack. Ja. På tävlingsnivå. Väldigt härligt var det. Ja. Tyvärr vann jag ju inte. Jag tog brons i tävlingen. Men det är ändå relativt acceptabelt. Ja. Men det är ju åtminstone en sån här jävla pallplats i alla fall. Ja. Han som nästan brottade ner mig från pallplats så att säga var ju han Lukas underbyxa. Han ifrån Flen, ni vet. Som är något av en guru när det gäller kinaschack. Ja. Men trots detta ser jag honom som en fiende. För han delar ju inte mina andra åsikter i livet. Ja. Ta mig rackarn, chasse. Jag har även nyligen för några dagar sedan blivit kontaktad av en av mina före detta vänner i Alfa Pet-sällskapet som frågade om jag vill återvända dit. Men jag nekade till det som fan. För jag har ju svurit på och aldrig någonsin sätta min fot inom Alfa Pet-sällskapet igen. Ja.